Hej, jag heter Carl. Jag jobbar här på Servera. Nu ska vi prata lite grann om olika typer av stekpannor. Hur man tar hand om dem på bästa sätt, vilka maträtter man kan laga i dem, lite smarta tips. De stekpannorna vi ska gå igenom idag, det är nonstickstekpannor, keramiska, rostfritt stål, kolstål och gjutjärn. Här har vi en klassisk nonstickpanna. Den absolut bästa stekpannan att använda till vardagsmatlagningen när du inte vill att det ska bränna fast och den ska vara lätt att ha att göra med. Nonstickpannor som den här passar alldeles utmärkt till vegetariska produkter och vegetariskt protein, just för att sån typ av mat gärna bränner fast i andra material. Men i en nonstickpanna så har man alltid den här glatta ytan som gör att det släpper lättare och man slipper att det bränner fast lika lätt. När vi har stekt färdigt så är det viktigt att tänka på att man låter stekpannan svalna så att vi aldrig diskar en varm stekpanna och en svamp som inte är för grov eller en diskborste. Här har vi den rostfria stekpannan. Den är helt fantastisk att använda när du vill steka riktigt varmt. Steka en köttbit, vill fräsa grönsaker, kanske en liten wok eller något liknande. Det du får tänka på här är att du ska ha i lite mer matfett än vanligtvis, just för att du inte har någon beläggning som hjälper till med att få den här släpplätteffekten. Så lite mer matfett och sen är det bara att brassa på. Här är viktigt att tänka på att man alltid börjar på lite lägre temperatur och sen kan man successivt öka så att den blir ordentligt varm. Det man måste tänka på är att en panna som blir för varm för fort, det är då man riskerar att den slår sig och bångnar under till. Och en ojämn stekpanna får man inte någon bra värmefördelning i sen, så att alltid tänk på att gradvis värma upp den. Sådär, då har vi stekt färdigt sparrisen i vår rostfria stekpanna. Och då kan man se lite grann här att det har faktiskt bränt fast lite grann i pannan. Det är för att vi körde på lite högre temperatur. Och det är inga problem i en sån här stekpanna, för den här kan man vara lite mer hårdhänt med när man gör rent. De går ju till och med bra att köra i maskindisk. Men man ska alltid tänka på att låta den svalna först, innan man ens ställer den i maskindisk eller du kör den under kranen. Men här kan vi ta lite stålull för att få bort det här fastbrända. Vi har lite grann kanten här. Sådär, så det är lätt att få bort det. Här har vi en keramisk stekpanna med ett väldigt glatt och bra ytskikt som gör att det inte fastnar i dem. De tål lite högre temperaturer än andra liknande stekpannor och passar perfekt till vardagsmaten. Om du vill steka falukorv där du kanske vill få lite finare stekyta som du kan få vid lite högre temperaturer. Så, då har vi lagat färdigt den här och nu är det dags att göra rent den, men då låter vi alltid stekpannan svalna först. Vi diskar aldrig en varm stekpanna. Den här diskar vi också för hand och i den keramiska beläggningen, där kan man alltid tänka på att det är en lite tåligare beläggning. Så i den kan vi vara lite mer hårdhänt när vi gör rent den. Det är viktigt att tänka på att man får den ordentligt ren om man har råkat bränna fast någonting i den. Så här får man gärna använda en liten hårdare svamp. Man ska undvika svint och stålull, men någonting lite grövre och bra att använda istället för en vanlig diskborste. Här är det viktigt då att man tänker på att man verkligen har fått den ordentligt ren efter användning och diskning. Och det kan man lätt se när du tittar på stekpannan så här i ljuset, att är den helt spegelblank i botten, då har man fått den ordentligt ren. Ser man så att det är lite fastbränt kvar i den, då får man ge den en tilldiskning och ge den en rejäl skrubb. Här har vi en kolstålspanna. En helt fantastisk stekpanna på alla sätt och vis. Det är en av de som tål högst temperaturer och att man kan vara väldigt hårdhänt med den. Så här ser den ut när den är ny, så kommer man behöva bränna in den för att få en naturlig nonstickyta i den som bildas allt eftersom du använder den mer och mer också. Så att man kan även steka sånt som gärna lätt bränner fast i andra stekpannor i den här, vilket är otroligt bra. Här har vi en kolstålspanna när den är sprillans ny. Så här kommer den att se ut när du har använt den. Ju mer du använder den sen också kommer den bli mörkare och mörkare med tiden och kommer få bättre och bättre nonstickyta.
Om det är så att man har råkat skrapa bort lite grann av den här ytan som man får i de här kolsåspannorna så behöver man inte vara orolig. Tar man hand om den på rätt sätt och bränner in den lite grann på nytt, då kommer du kunna ha den hela livet. Så, den här typen av stekpannan, den rengör man bara med varmvatten. Man kör den alltid i handdisk så att det är ingen maskindisk på den. Här får man tänka på att man ska vara lite försiktig med att inte använda den för grov svamp eller stålull, för då kan man skrapa bort den fina ytan som man har bränt in den med. Råkar man göra det så kan man alltid bränna om den. Så där, då har vi diskat vår kolsåspanna i varmvatten. Och här är det viktigt att man verkligen torkar rent den ordentligt efter användning. Och det är för att om man låter den stå blöt så riskerar man att den börjar rosta. Så vi torkar rent den ordentligt. Och sen efter att man har torkat den, då så får man gärna ta en liten gnutta rapsolja. Och lite hushållspapper sådär, behöver inte vara mycket alls. Så tar man och smörjer in den med ett tunt lager runt hela. Och det gör man för att den ska hålla sig fin till nästa gång man använder den. Så, då har vi gjutjärnspannan här. Den perfekta trotjänaren tar i köket. Den är helt fantastisk på alla sätt och vis. Du kan ha den på höga temperaturer, den tål alla redskap. Tar du hand om den på rätt sätt, då kommer den att räcka i generationer att komma. Och du kan ge den bort till dina barn och barnbarn framöver. Här kan man se lite grann att smöret gärna tar sig ut i kanterna. Och det beror på att när man köper nya stekpannor så är de alltid lite konkava. Det vill säga att de är lite ojämna i botten. Men de planar alltid ut när de har värms upp efter några gånger. Så att man behöver inte vara orolig över att smöret rinner ut i kanterna i början. Så där, då har vi kommit till rengöring av gjutjärnspannan. Här är det viktigt att tänka på att man alltid låter stekpannan svalna först innan man diskar den. Och man får torka ut matfettet först, sen så diskar den bara med varmvatten. Den här tar vi inte något diskmedel i. För att du kör den med diskmedel så kommer den att torka ut det naturliga matfettet som du har i pannan. Som man vill ha kvar för att den ska behålla sina fina egenskaper. Viktigt att tänka på när vi har diskat den här är att vi alltid måste torka rent den helt ordentligt. Så att den inte är blöt eller fuktig när vi ställer undan den. För det är då vi riskerar att den börjar rosta och det är det vi vill gärna undvika. Jag hoppas att du lärt dig något nytt idag. Och att du hittat den perfekta stekpannan just för dig.